vi klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Diskvalificerad nummer 3, MT Noir, Thomas Jonsson. Första varvet på ledande nummer 1 OM Guggentel och Henrik Knudsson efter en 18,7. Första varvet på premiehästen Winning Mood med Oskar Ginman efter en 32,1. Första mål av kvalhästarna var nummer 1 OM Guggentel och Kent Knutsson. Första mål av premiehästarna var nummer 8 Winning Mood och Oskar Ginman.